Nu är det jackpot på V75. Spela om totalt 83 miljoner på söndag, påskdagen. Du behöver inte vara expert. Köp en Harry Boy. Kärv Segemyr säsong 3 finns nu på DVD och VHS. Sluta, jag har fått nervöst sammanbrott. Komediserien med några av Sveriges roligaste komiker. Kärv Segemyr säsong 3, fyllt av djuplodande vardagsromantik. Oh, Fredrik. Vad fan gör ni? Kärv Segemyr säsong 3, nu på DVD och VHS. Det är enkelt att må bättre. Cykla dig piggare, starkare, friskare, gladare. Nya folkhälsocykeln från Crescent. Nu hos din cykelhandlare. Hon är en av världens främsta artister. Diana Krall. The girl in the other room. The girl in the other room. Ett helt nytt album med Diana Krall. Musik just för dig. Sverige har fått nya införselmöjligheter från kontinenten. Och Citroën C5 Kombi rymmer 49 backar. Mest i klassen enligt tidningen Teknikens Värld. Andra bilar med generösa lastutrymmen är Zara Picasso och C3. Välkommen till Citroën. Smartare bilar, klokare affärer. Är det sant att du träffade Per på en sån där mobilgrej? Dejt, det funkar faktiskt. Visa mig. Enkelt. Du skickar dig till 72227 och registrerar dig och så söker du. Vad kul med foton också. Det var så jag träffade Per. Han är bara så läcker. Tack så mycket. Anmäl dig nu. Har du vanlig sms-telefon skickar du dig till 72227. Har du VAP-telefon skickar du VAP-date-start till 72227. Smile! Den 18 april startar en ny filmkanal. TV4 Film. Smsa ordet webbid till 72360 så bidrar du med 10 kronor. En av 70-talets mest omtyckta artister, Gilbert O'Sullivan. Älskad av en hel värld. Alla hans egna klassiker på en CD. Gilbert O'Sullivan, the very best of. Hej Lotta, ska du gräva nu? Ja, kanske det kanske. Välkommen till Granngården. Vi kan mest om hus, djur och trädgård. Och jord och fröer och sånt. Kampen har varit hård. Två lag står inför det slutgiltiga avgörandet. Den sista finalen, påskdagen klockan 5 i TV4.